Ja, Emil, hur kändes det att kliva in i grejerna? Var det nya skridskor som gällde i år eller hur såg det ut? Ja, nya skridskor och lite nya saker. Så nej, det är alltid roligt att komma ut, och, men det kvittar egentligen hur länge man är från det. Så känns lite ovanligt i början, men det var skönt att komma ut, och jag hoppas att det blir bättre nu snabbt. Nu för tiden så kör man väl även lite skridskor på sommarna och kör lite fystest och sånt på skridskor. Så det blir inte samma sak som det var förr när man kom ut som Bambi på hal is, va? Nej, men precis. Jag har själv varit i Kristinehamn på skridskoläger förra veckan. Eller ja, 3 dagar. Så att, lite inne är man i det. Så personlig utveckling också. Det håller på året runt. Det har jag sett att du gör varje sommar och är uppe där i de värmländska skogarna och kör... Vad ger det när man ändå har kommit upp i ålder lite? Är det för, kan man slipa till någonting, eller är det mer för att hålla igång systemet, eller hur funkar det? Nej, men jag försöker slipa till saker hela tiden. Jag är ganska stor, så jag försöker bli bättre på att vända och vrida och spara kraft. Det är många bra skridskåkare som är där uppe, och JRM som det heter gör ett bra jobb med mig, tycker jag. Så, Jag tycker personligen att det hjälper mig mycket, och det gäller att försöka bibehålla det så mycket och träna så mycket när man väl kan under vintern också. Och, det är många saker, och det gör väl förhoppningsvis så att man kanske kan spela något år fler också. Det lagbygget som har satt sig ihop här under sommaren, det är ju ganska likt det som avslutade säsongen. Det har tillkommit 3-4 nya spelare någonting. Är det positivt, tycker du? Ja, men jag tycker att det hela sommarträningen har varit ett riktigt revanschsuget lag. En grupp som har svetsat ihop ännu mer, och vi vet att vi har mycket mer hockey i oss. Och kommer 3 nya spelare som förhoppningsvis kan växa in i gruppen jäkligt bra och bidra med deras spetskvaliteter. Så jag tycker att det är många som gjorde en mindre bra säsong. Jag är en av dem. Så det är många som har utgående kontrakt också. Så jag hoppas att vi verkligen kan bevisa det och spela varje match som det var den sista. Är det en sanning att när man har ett utgående kontrakt så brinner den låga ytterligare som man bara kan plocka fram då, eller? Nej, det tycker jag väl inte. Nu, jag tänker väl mer på att jag gjorde en dålig säsong förra året, att jag var revanschsugen där, än att jag har utgående kontrakt. Sen försöker man alltid leva i nuet och göra det så bra som möjligt, och det löser allting sig. Men det är mest personligen en revanschsug från förra säsongen, att man både som lag och som individ gjorde det lite mindre bra. Men haft en riktigt bra sommarträning, och jag känner att det är ett annat driv i gruppen också. Jag hoppas att vi kan bli den lagmaskinen som vi har varit de andra åren. Har man någonsin gjort en dålig sommarträning? Ja, mindre bra kanske, men jag tyckte personligen att det var ganska skönt, och jag har varit med lite landslaget och sånt efter säsongerna, och nu åkte vi ut tidigt och jag fick en ganska lång sommarträning och slipa till saker som jag kanske inte haft tid med innan riktigt, och haft ledighet också som gjort så att man hittade suget. Innan har man kanske ibland stressat igång det lite för att man är så sugen och man ser alla andra träna. Så det har varit en betydelsefull sommar för mig, tycker jag. Och jag hoppas att det kan visa också på isen. Du var rätt irriterad när vi pratade i Luleå för att det hade gått som det hade gått. Och ni hade bränt slutspelet och sådär. Det har du använt till något positivt här under sommaren? Ja, men absolut. Det var 2 veckor där man tog lugnt och försöka koppla bort och analysera sin säsong. Och vad som gick bra, vad som gick dåligt, vad som man ska göra bättre. Och lära sig misstagen, och sen när man väl börjar träna igen då använder man det varje dag i så sätt, och det märks också att många gör det, så att vi driver varandra på ett annat sätt, och då blir det mycket roligare att komma hit också.
Det blir en lite ny tränarstab också. Kollar är kvar som huvudtränare som ni avslutade säsongen. Och så kommer då Tjärnqvist och Petri Limmatan in. Mm. Jag gissar att du känner båda två, i alla fall Tjärnqvist. Ja, men Tjärna har jag ju haft lite sen innan när han var assisterande sportchef och lite när jag var. Så Tjärna kommer bli grymt roligt att få jobba med honom dagligen. Och har ju mycket tips att lära Jim Hettman. Han var kanske lite samma speltid typ som mig, så jag hoppas att vi kan slipa på många detaljer. Och Petri har kommit in med bra energi och står för något och vunnit mycket också, så att det är absolut viktigt att få in två bra tränare. Får vi se dem med 27 och 17 i år igen eller? Det vet jag inte. Om vi gör det så ska det absolut bli bättre än förra året, hoppas jag. Så att, nej, vi har trivts bra tillsammans och vi har haft höga nivåer och djupa nivåer, så att jag hoppas att vi kan hitta en bra, ganska hög nivå i så fall.